gata det är, men man kan höra på ljudet. Ljudet av snö under tassar. Ljudet av skotermatta som inte släpas mot ljus. Jo, nu mot ljus. Men snart inte. Det är vitt. Det är fint. Hundarna är pigga. Jag kör bara 4, men de är starka som 6. Det är sån grym skillnad på dem när det är snö på marken. Det blir så fina tassavtryck. Vila lite grann just nu. Hon har varit lite ojämn på senaste. Bra hovarna. Hon har inte riktigt gått som hon brukar. Jag tycker hon har varit lite ojämn helt enkelt. Så hon ska vila några extra dagar den här veckan. Akira har haft problem med bakben. Så hon vilar också. Så det är 4 hundar i träning idag. Och jag låter dem gå på. Välja fart lite grann själv idag. För idag är det äntligen temperatur och underlag för dem att faktiskt få jobba avslappnat utan att bli för varma. Det är väldigt skönt. Nu börjar det snart gå ner, för jag måste använda mina händer och bromsa och fötter. Men ja, idag känns det här är livet. Jävlar, nu måste jag bromsa. Hejdå!